Ja, alltså, skapelskan. Ser du den rosen som är väldigt, alltså det vi kan vara, det var väldigt käcke män. Ser du har det på det gapla? Ja, alltså, vi har inte helt gapling på sig, men vi ser fan. Du vet inte, ser som Orlando Brun. Det är glasta. Flink til å kjøre bil. Hvor lenge har du hatt lappen? Siden desember. Ok. November. Hvor, hvilken måned er den nå? Mars. Mars, ja. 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 Det er bra det. Det er ganske... Jeg skal overgrønt å si at du har hatt lappen et halvt år. Det er fire måneder. Thomas, hvordan kommer man hit med spårvagn? Man åker etter kjapt, man står, og så går man av spårvagnen, og så går man några meter fram, og så går man til høyre. Så kommer man ner, precis där vi kom, där hon sa att vi skulle svänga vänster, men vi svängde höger. Vem var hon? Hon! GPS-tjejen? Hon GPS-tjejen i den där lilla lådan. Ja, precis. Så kommer man hit. Jag kommer inte ihåg vilken spårvagn man tar. Så jag lagt något kvitteringssystem. Det är så att här står det kilo kvitt på den här konvolutten här. Den fick ju ligga i bilen, ikke sant? Så har jag uppe den. Pen. Eller en blyant, en tryckblyant. Vi ska bli tomma för tryck som vi köper mer som blir eller en annan pen. Så hvis dere har en kvittering, ja, så med en gang dere lagt ut fra bensin, skriver dere navnet deres på den, så inn jeg. Så kan jeg da, når vi gjør opp for kommunen, så vet jeg hvem som har lagt ut fra den. Så sitter jeg med den. Du vill inte visa det på Kim vad det föregick? Nej, men nu blir det ju på riktigt liksom. Nej, det är inte på riktigt nå, det är ju... Det var det. Men jag vill ju prata med dig.
Nej. Är du begravd? Nej. Det var tyngre gammel. Men ikke før den var gammel. Ja, men hva gjør en vakker ung kvinne som deg alene på et sted som dette? Hva? Hva? Søker. Skal vi gå? Har du ikke hva skjedd da? Hvor er det som du ser deg bedre? Faen bedre! Jævla slett, faen! Jeg føler jeg er brukt! Det blir film. Nej, der er ikke film.